Hallå allihopa och välkomna tillbaka till Let's Play Legend of Zelda A Link to the Past. Och i förra avsnittet så startade vi Let's Play igen. Vi klarade av första templet. Och nu ska vi prata med Sahasrara. Och se vad han har att säga till oss. Och han drar lite historia. Bland annat. Jag är faktiskt ganska nöjd över första avsnittet. Får jag nog ändå säga. För vi hann med väldigt mycket i första avsnittet redan. Så vi får se hur mycket vi hinner med i detta avsnittet. Men vi kommer och ta oss till byn i alla fall. Tänker jag mig. Och se om vi kan hämta lite små saker. Här kan vi springa rakt in. För nu har vi fick sådana här dash boots. Så nu kan vi springa. Så vi kan förstöra vissa väggar bland annat. Men här får vi lite mer rupees. Och bomber. Så 100 rupees totalt där. Som jag sa innan. Vi kommer att gå till Kakariko Village just nu. Och hämta upp. Två bottles, eller två flaskor rättare sagt. Och en hov kommer vi hämta. Vi kommer hämta en attack förresten. Eller ett item kan jag väl mer säga. Eller ska jag hämta itemet nu? Jag kan nog hämta itemet nu redan. Så att, nu läste inte jag texten egentligen, men han säger att ja, om du går ner till Lake Hylia, så eller Lake Hylia kanske det egentligen uttalas. Jag har alltid sagt Lake Hylia, men varför? Det skulle inte precis vara så väldigt engelskt av mig att säga Lake Hylia. Och vi ska hämta ett item där som väntar. Oj. Vi ska faktiskt hämta isstaven. Man behöver inte isstaven riktigt än. Jag ska bara se den här. Nej, vi kan inte hämta den redan än. Men fel knapp. Select var. Så det kommer ta ett tag innan jag vänjer mig vid knapparna, känner jag. Men vi ska bomba i alla fall. Så ska vi fortsätta. Och här finns en kista. Och där finns isstaven. Och som jag sa innan, isstaven kommer vi inte riktigt behöva nu. Vi kommer faktiskt inte behöva den förrän sista templet. Eller, det beror på hur man ser på det. Om man ser Ganon's Tower som ett tempel, så är det näst sista templet. På bossen där. Men vi hämtade den nu i alla fall faktiskt, för att så har vi den. Behöver vi inte gå dit och hämta den sen. Men nu går vi i alla fall. Oj, nu går vi till staden. Och hälsa på. Se om. Seriöst. Det är just de här knapparna. Så jag är fortfarande van vid att man slår med B. Men man slår med I gör man. En annan sak i Game Boy Advance-versionen är att ni hör att Link har sina ljud som vanligt i vanliga Zelda-spel. Ska vi bara se, finns det fortfarande jättan kvar, så hade ju det hjälpt en hel del. Ja, det fanns det. Jag tror det räcker så. Bland annat. Det är lite sämre ljud i Game Boy Advance-versionen också. Men jag valde att köra den här versionen i alla fall. Så vi springer upp här. Och dit sen, detta huset där med boken där, ska vi till. Vi kan gå dit nu, whatever. Det spelar egentligen ingen roll när man går dit egentligen. Så vi ska springa in i bokhyllan och få en bok som vi behöver för att ta oss in till andra templet.
Sen kan vi faktiskt göra så här. Vi går in i detta huset. Och vi bombar väggen här. Han bara undrar, va? Ska du spränga min vägg? Så det är två stycken likadana där. Jag tror att de är typ tjafsat eller någonting. Så här har man 15 sekunder på sig att ta sig igenom den här mazen. Och om man lyckas med det så får man ett piece of heart. Och det lyckas vi med. 10 sekunder. Så det var vår första piece of heart. Och som sagt, jag kommer inte göra 100%, men det där är en piece of heart som jag alltid hämtar. Varje gång jag spelar. Och det finns några till jag kommer hämta sen, så att inte allt för många dock. Men några. Vi ska in i detta huset här på baksidan. Och öppna kistan så får vi en magic bottle. Eller en magisk flaska. Sen kan vi gå över till det här huset. Och prata med honom här. Han är sjuk. För att han har fått en förkylning. Antagligen från luften från Death Mountain, om jag kommer ihåg rätt. Men vi fick hans hov i alla fall. Och grejen är att man måste ha magiska flaskan för att kunna få den hoven. För han säger att ha en burk som du kan ha saker i och sånt. Och ja, precis. Här kan man köpa en till bottle. Och det kommer vi göra. Så nu har vi två stycken bottles. Man kan ha tre stycken. Men den tredje kan inte vi hämta riktigt just nu. Men vi kommer att hämta den sen. Man måste ha, vad heter det, simfötterna för det. Så nu ska vi till, vi ska till templet nu tror jag faktiskt. För nu har vi hämtat liksom den nödvändigaste. Som jag känner att, ja, det här kanske liksom, det här brukar jag hämta. Det här är liksom så som jag spelar just nu. Det är så här som jag brukar spela när jag spelar detta spelet. I typ liknande ordning i alla fall. Ibland brukar det vara lite olika beroende på vad jag känner för. Men här i närheten finns det faktiskt en piece of heart. Men jag kommer inte hämta den än. Jag kommer att hämta den senare sen faktiskt. För jag kan inte göra det nu. Så här kan vi springa. Och uppåt. Så. Sen tar man fram sin bok här. Och läser. Nej, vänta. Läser med itemet så. Så nu kommer de här stenarna börja röra på sig så vi kan komma in i templet. Så nu springer vi in. Desert Palace. Eller, ja, sandtemplet. Något. Jag är trött, okej. Sen ska vi till vänster här. För här finns vår första nyckel. Och det man kan göra är att man kan springa här på kanten. Men jag gör inte det. Jag misslyckas med det nu, men det är bara för att man kan snabbt hämta nyckeln. Men vi hämtar nyckeln och nu ska vi till högra sidan av templet. Och så ska vi neråt. Och så ska vi in i detta låsta dörren här. Aj. Puttade in nu mig ganska så hårt. Så här har vi Big Key sen. Så, bara springer vi igen. Och nu ska vi tillbaka till vänstra sidan av templet. För att vi ska hämta vårt item. Så det går ganska snabbt. Det är ju som sagt så här jag spelar. Jag har lärt mig vägarna i templen. Det finns vissa tempel jag kommer ha mindre bra koll på. Mest senare sen i spelet. Men de här tre första templerna har jag
stenkoll på verkligen. Ja, där de tre första templarna har jag nog kört en 30-40 gånger nästan. Så att ska vi se, vi har ganska lite med liv nu också. Men ja. Vi kan springa ner här i alla fall. Så hittar vi en till piece of heart. Ska vi se. Jag tänkte att det var en till piece of heart. Men jag tror jag vet vad de andra två... Alltså, jag brukar alltid tänka att jag har fullt... Att jag får en full heart container när jag kommer till den platsen. Men vi kommer dit sen. Sen har vi nyckel där. Så... Här bara springer vi rakt över. Ingen större pussel. Det känns lite läskigt att ha så lite liv dock. Den här bossen är lite jobbig. Jag skulle ta lite rupees kanske egentligen. Det finns ett ställe man kan grinda rupees i det här spelet. Som jag kommer att visa sen. Men vi kommer inte göra det förrän liksom lite mer senare avsnitten. För det behövs inte riktigt just nu kanske. Den knappen var det. Så skjuter man. De här röda kan man bara skjuta ner med pilar. Sen ska vi ha den. Och så tänder vi de här lyktorna. Jag flyttas hela väggen. Så nu är vi vid bossen redan. Och vi får bara hoppas att jag inte dör på den här bossen. Den här bossen kan vara lite småjobbig. Ja, vänta, jag vill fel där. Man kan använda pilarna här på de här. Men de kan vara lite jobbiga att sikta på. Men där lyckades jag få ner en i alla fall. Fyra pilar och de dör. För att pilarna är faktiskt starkare än ditt svärd. Så det är någonting värt att tänka på. Men det verkar inte gå så jättebra här nu. Okej, vi fick in en pil. Nu har vi slut på dem så att vi får använda vårt svärd istället. Jag tror att det var typ 4 träffar med pilbågen och 8 träffar med svärdet. Oops. Så fick vi ner han och... ett hjärta kvar. Man får stå lite snett här för att... Han skjuter i lite stora riktningar, eller... Ja, precis, det var det jag var rädd för. Han skjuter i olika riktningar nämligen. Men jag kommer klippa tillbaka till bossen igen. Okej, nu ska vi se. Nu är det bara en sån mask kvar här och... Jag ska se om jag kan lyckas få ner honom. Det är lite mer jobbigare nu för att han, eftersom han skjuter åt alla möjliga håll och kanter, så blir det lite svårare. Men vi klarar honom i alla fall där. Och där får vi ett till heart container. Och där får vi våran medaljong. Så att jag fick klippa lite där. Men jag tror att resten av avsnittet här nu så kommer vi hämta 2 piece of hearts. Och så kan jag visa ett grindingställe också på rupees. Och sen avslutar jag avsnittet. Så får jag fortsätta och spela in med en annan dag. Just det, de här, ni ser böckerna här uppe på bergen. Det är magier som vi kommer att hämta sen. Så de kommer, det finns en magi. Vi egentligen inte behöver. Men... jag ska bara kolla en sak. Ja, precis. Det konstiga är egentligen i den här versionen så kan man inte ens se att Link har handskarna på sig. I nästa versionen så kan man se att han har lite mer gråare händer. Här är det fortfarande liksom hudfärg typ. Det är lite konstigt, men... så vi ska tillbaka till Kakariko Village och
Hallå, låt mig få gå. Och så ska jag visa er två stycken Piece of Hearts och vart man kan grinda rupees. Och sen avslutar vi avsnittet faktiskt. Så får det bli. Jag börjar bli lite trött nu också, så att... Men det skulle ju vara ganska skönt om jag hinner spela in resten av spelet innan jag ska ladda upp den här Let's Playen. Kan gå om jag verkligen får tid till att spela in och allting, och tillfällen. Tillfällen, det är det stora nyckelordet. Vi kan visa först med att grinda och en heartpiece. En heartpiece finns här faktiskt. Inte denna, utan det är bomber. Men om man tar bomberna här och bombar. Först och främst, här har vi rupees. 5 rupees, 5 rupees. Här har vi jättan. Och här har vi en piece of art. Men här har vi röda rupees, blå rupees, röda rupees, röd rupee och blå rupee och röd rupee menar jag. Tyvärr så spånas inte de röda rupeerna igen. Men de blåa gör det. Så att du kan grinda efter rupees. Så varje gång du går ner här så kan du få 20 rupees varenda gång. Så du kan bara göra så här liksom. Så finns de fortfarande kvar här. Och det knepet kommer jag faktiskt att använda mig av emellan. Jag måste fundera lite nu. Ja, emellan detta och nästa avsnitt. För att kunna få ihop till flippers. Eller simfötterna. Som vi faktiskt behöver för att kunna uppgradera oss lite grann. Med ny sköld och ny boomerang. Här kan man göra så här faktiskt. Samla lite mer rupees. Ska vi se så att jag gjorde rätt nu. Så och så. Sen om man springer, nej där kan man inte springa, man ska spränga här. Så hittar vi en till piece of art här tror jag. Japp, nu gjorde vi. Så nu har jag ett till jätta där uppe. 513. Oj, alltså det, jag känner att jag vill egentligen fortsätta och bara, om jag kanske hinner med detta. Jag typ så här, se om jag, hur mycket jag kan få in i varje avsnitt typ. Jag ska se om jag hinner och få med flippers i detta avsnitt också. Vänta lite nu. Nu blir jag osäker här nu. Just det, här kan ni se förresten. Där uppe är sista medaljongen också. Och sen där i skogen så finns Master Sword som vi ska hämta. Men det kan man bara hämta efter man har tagit de tre medaljongerna. Så det blir ganska så nice. Jag ser faktiskt fram emot. Jag har sett fram emot den här Let's Playen väldigt länge att få göra. Så att det är inte så konstigt att jag inte vill avsluta avsnitten. Just det. Den här sen, ja. Den här ska vi lämna en svamp till sen. Så får vi ett magiskt pulver som gör de där röda fina ni kanske såg vid typ första templet till fairies. Och det är användbart kan jag säga. Men vi fortsätter upp hit. Och bara fortsätter. Vi köper flippers redan nu liksom. Man kan faktiskt skippa i flippersarna nu och liksom hämta dem senare. Men jag känner att jag vill uppgradera mig med bättre sköld och sådana saker. Så det är bättre sköld och det är bättre boomerang vi kommer att uppgradera. Vi bara springer vidare och så springer vi rakt upp här. Så. Och de kostar nämligen 500 rupees. Så att I want the flippers. 500 rupees vi betalar.
Sen kommer jag faktiskt grinda upp lite mer sen till minst 110 rupees. För det är en annan sak som jag behöver till ett annat tempel senare sen. Så nu har vi dem. Så nu kan ni se att vi kan simma i vatten också. Sen kan vi gå upp här faktiskt. Och... Peace heart. Oj, till och med lämna en liten överraskning också. I form av en bomb. Så, nu måste jag fundera lite. Nu ska jag till här vänster menar jag. Ska vi uppgradera oss också? Jag vill verkligen inte avsluta avsnittet känner jag. Men jag tror vi nej. Nej, det går ganska snabbt detta. Man simmar in här i alla fall i vattenfallet. Och så går man fram hit. Och de frågar, vill du kasta i någonting? Det vill vi. Och vi kastar i boomerangen. Och då så kommer det att komma upp en fe. Som säger, frågar om vi kastar i den. Och att hon gillar ärliga personer. Och vi får en ny boomerang. Så ska man stå här och headbanga lite grann. Och så frågar de igen. Och då väljer vi skölden. Då kommer fen igen. Hon så här försvinner och kommer tillbaka. Men nu får vi en röd sköld istället. Den är ganska häftig. Så nu kan vi blocka även eldklot typ. Men i alla fall, vi kommer för nog få avsluta avsnittet här. Så tack så mycket för att ni... Ja, vi kan visa. Tack så mycket för att ni har kollat på det här avsnittet. Vi syns nästa gång. Ha det bra. Hej då.